kycklingar. Ja. Premiär för Financial Dust. Han går i lag med Dynboko som Mattias Johansson kör. De ska köra 25 hela vägen. Kommer de efter första varvet. Per sitter utvändigt. Också in på upploppet. Såg bra ut tyckte jag i alla fall. Vad sätter ni för betyg på det här då? Vilken skala? 1-5. Ja, det var väl 5 då? Ja. Det är ju så. Jag kan inte säga något annat när jag tar sig upp på kameran. Nej, precis. Ska vi stänga av den då? Ja, precis. Nej, jag, eftersom jag filmar så ser jag knappt någonting själv. Du som van hästöver, ja. Kommer ha bättre blick än vad jag har. Jag får åka hem och titta på datorn nu. Jag får fråga dig istället hur det såg ut. Nej, jag tyckte så, jag tyckte så jättebra. Ja, han är jättebra. Kör 24 sista 1500 meter. Vi inledde lite lugnt att trava in sig nu första gången. Men verkligen hur fint som helst. Hur ser schemat ut framåt för en sån här? Ja, det hänger lite på väder och vind och så. Men nu försöker vi väl att hålla något sulkjobb. Så har vi tur så kan han väl kvala månadsskifte mars-april. Det är väl tanken. Ja, precis. Sen får vi se. Jag menar, nu 24 springer alla hästar. Det är ju när man kommer ner i tävlingstempo. Om det visar sig om man är klar eller inte. Ja, ja. Han har ju mycket att växa i fortfarande. Så. Absolut. Det är inte helt plötsligt att han är en färdig häst bara för att han har gått ett sulke jobb. Nej. Utan man får ha hela tiden i beräkning att det kan ta lite tid. Mm. Men mycket bra. Ja.